de är ju de första som inte bara så att säga ryker, utan de kommer ju avrättas. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till min kanal Nu fan räcker det. Idag ska vi göra ett spännande hembesök hos Jonas W.E. Andersson. Han är art director, skribent och en aktiv samhällsdebattör. Vi ska prata om hur det kommer sig att feminister stödjer islamister trots att de senare mer eller mindre vill förslava kvinnor. Ja, det är ju faktiskt på det sättet. Det är många som inte förstår det här. Och jag stöter ju på det hela tiden också med hur är det möjligt? Alltså, kan det verkligen vara så? Alltså, en av världens mest kvinnoförtryckande ideologier, islam. Hur kan det vara så att svenska, framförallt då, om man tittar utifrån vårt perspektiv, och svenska feminister allierar sig med den här gruppen? Och då är det först många som säger att nej, men det kan inte vara möjligt. Och jag menar ju det hela tiden. Jag har ju hållit på med sån här opinionsbildning och tittat på just feminismen då i över 10 år. Och det är absolut på det sättet. Och som jag vet att vi har pratat om förut, ibland hänger de här delarna ihop. Alltså feminismen är ju nästan alltid en socialistisk så att säga, gruppering. Inte alltid ska man komma ihåg, eftersom feminismen som ideologi också är väldigt, väldigt utbredd i det som vi kallade för borgerliga partier förut. Moderaterna och Liberalerna och inte minst Centerpartiet. Och feminismen är ju någonting som går över partigränserna. Men idag är den intersektionell. Så att när man pratar om feminism idag så pratar man om en intersektionell feminism. Och intersektionaliteten är ju ett sätt att prata om det här med hudfärg och raser och vita män och så vidare. Det handlar ju om någon slags bizarr indelning av människor i någon slags föreställd biologisk makttrappa. Där vissa är mer värda än andra och där framförallt då vissa anses vara överordnade andra. Så allt det här som ju är i mitt sätt att se på det, så är det ju en bizarr och absolut antihumanistisk ett antihumanistiskt tankegods som är en del av feminismen, absolut. Och då kan man ju då återigen, man går tillbaka till grundfrågan då, hur är det möjligt? Jo, det är faktiskt möjligt om man tittar på historiskt hur det ser ut när det gäller hur man allierar sig med grupper, så att säga. Min fiende är din, har vi samma fiender så kan vi kanske vara vänner under en period. Och det här är ju det som gäller definitivt då med feminismens närmande till islamismen. Och sen har vi den här rastanken också då, att det är, islamister är ju så att säga icke-vita då, normalt. Och då tänker man sig att... Så då gillar feministerna dem bara därför? Ja, men alltså man måste ju förstå att den intersektionella feminismens absoluta fiende är den vita mannen. Och det här är ett hat som är så starkt att man är beredd att i princip alliera sig med vem som helst så länge de har samma fiende. Och alltså den islamistiska världen ser ju givetvis den vita västerländska mannen som sin primära fiende vid sidan av judarna. Men de ser ju i princip oss nu på samma sätt. Judar och den vita västerländska mannen är ju samma sak enligt islam. Det ser vi ju nu hela tiden med allt som har hänt då efter Hamas attacker och så vidare. Och där är ju feministerna med på det tåget. Det är ju klart och tydligt så att det finns inte en enda feministisk organisation i Sverige som har tagit avstånd från
Hamas förfärliga våldsbrott och massaker då på israeliska, judiska ungdomar och barn. Utan där är det ju givetvis så att man är emot Israel. Och det här avslöjar någonting väldigt tydligt. Men för oss som är lite insatta och som har varit med ett tag så är det ju, så kommer det inte som någon förvåning heller. Vi hade ju ett parti till exempel som hette Feministiskt initiativ, FI. Nu, de flesta vet ju det, men de finns väl knappt kvar, annat än lite grann i fringen. De har väl gått över till sina kompisar då i Miljöpartiet och Centerpartiet och kommunisterna. Hur som helst, Feministiskt initiativ som parti hade ju en publicistisk gren som hette Feministiskt perspektiv, som var en statsunderstödd tidning, en nättidning då. Om man tittar på deras kopplingar till exempel då Ibn Rushd och de chefredaktörer de har haft. Kan du berätta för tittarna vad det är för något? Ja, Ibn Rushd är ju ett så kallat studieförbund som är skapat av Muslimska brödraskapet. Och det är ju en MB då, eller Muslimska brödraskapet i sin tur, det är ju en islamistisk organisation som är förbjuden i många arabiska länder för deras vurm för terrorism och så vidare. Hur som helst, Ibn Rushd finns ju i Sverige sedan länge och får massivt stöd då från vänsterregeringar och även lokalt då i Malmö och på andra platser då av svenska vänsterpolitiker. Och det är en islamistisk gruppering. Om vi då återgår till Feministiskt perspektiv, då, den här tidningen. Deras chefredaktörer, vi har ju en till exempel, Edda Manga, som var chefredaktör då för Feministiskt perspektiv under lång tid. Hon är ju gift med Mattias Gardell, som är en välkänd islamistförespråkare då på Uppsala universitet. Och båda de här är ju med i Ibn Rushd, och de är också, både om jag har förstått det rätt eller sett i alla fall, vänner och nära anknutna till Rashid Musa, som är i alla fall har varit då SUMS ledare, alltså Svenska Unga Muslimer. Rashid Musa gjorde sig känd för att relativisera då ISIS terrorbrott. Han tyckte liksom att det inte var någon större fara med att åka ner till Syrien och Irak och ansluta sig till IS. Eftersom han jämställde det med finska vinterkriget, att svenskar då åkte över till Finland och hjälpte Finland. Och de ohyggliga, närmast ja, bortom bestialiska mord och massmord som ISIS då utförde i de här områdena säger de liksom ingenting om, utan det här är ju den värsta formen av islamism, alltså om man nu ska ens dela in det, för det är egentligen är det samma ondskefulla hydra. Men vad jag vill säga med det är ju ändå att de här feministiska organisationerna ligger väldigt tätt knutna till dem, både i vänskapsband och genom sådana organisationer som till exempel då Ibn Rushd. Och det här är någonting som jag som privatperson och som liksom, jag kan titta runt i det här och få fram de här faktumen ganska snabbt. Så det här är ju någonting som givetvis journalister, om vi nu hade haft riktiga journalister i Sverige, borde titta på mer. Och hur är det möjligt? Men det är ett faktum att det är så. Vi kan se det nu återigen då efter Hamas terror. Hur feministiska organisationer inte alls tar ställning. Utan de håller sig lite grann i bakgrunden. Eller så ger de sitt tydliga stöd till det som de kallar den palestinska palestinska rättighetsgrupperingen då, men som ju faktiskt de facto handlar om Hamas. Om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt.
Då kan jag fortsätta med min opinionsbildning och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättetack till de snälla människor som stödjer min kanal. Feministerna stödjer alltså islamisterna. Om islamisterna, Gud förbjuder, tar över Sverige, tror du att de då kommer att tacka feministerna genom att ge dem en särställning? Ja, alltså det här är ju en sån egentligen fantastisk fråga som du ställer, och det avslöjar ju också på något sätt den totala, alltså det totala vanvettet i detta bizarra samarbete. Givetvis är det ju så att islamisterna ser de här människorna som, ja, det här begreppet nyttiga idioter. Det gäller ju för sig hela vänstern också. Alltså de ser ju det stöd som islamisterna får från kommunisterna och socialisterna, socialdemokraterna också, anses ju också vara liksom, ingår ju i det här nyttiga idioter. Alltså det är klart att om islamisterna får makten så ryker ju kommunisterna omedelbart. Feministerna, och för att inte ens prata om hbtq-feministerna, som ju i den här vansinniga världen vi lever också verkar stödja islamisterna. De är ju de första som inte bara så att säga ryker, utan de kommer ju avrättas på det mest brutala sätt. Det hände ju i Iran efter revolutionen, där kommunisterna stödde islamisterna, och så fort islamisterna hade kommit till makten så hängdes ju kommunisterna i lyktstolparna. Ja, jo, precis. Och det är fortfarande ett väldigt viktigt exempel, historiskt exempel på vad som hände. Och vi vet ju, jag menar, det är ju inte no, det här är ju inga liksom nyheter. Vi vet ju hur till exempel HBT-personer behandlas i de här länderna. Hur de avrättas. Alltså, och det sker ju nu, idag, varje dag i de här länderna. Och ändå har vi alltså en gruppering här i Sverige. Och då ska man komma ihåg att feminismen i Sverige är väl kanske den starkaste, största politiska gruppering som finns i Sverige. Den är ju större än det som vi tidigare kallar för liberalismen eller konservatismen eller till och med socialismen. Feminismen är någon slags enorm jättehydra som då finns i alla svenska partier, alla myndigheter, alla institutioner, alla skolor, universitet. Och om man nu då beaktar att den här ideologin bakom den här feminismen då är som den är, alltså en intersektionell Hamas-trogen ideologi, så kan vi ju förstå vilket enormt problem vi har. Och jag vill säga det också att vår tids feministiska, vad ska man säga, överste prästinna, det är möjligt att jag har sagt det här förut när vi har pratat, men Judith Butler, som ju ändå anses vara, det är en amerikansk feminist, som ju ändå anses vara en av de allra viktigaste inspiratörerna och grundarna av den moderna eller nutida, samtida, kontemporära feminismen, Judith Butler, har ju tidigt sagt att hon är lojal med Hamas. Så att egentligen borde det liksom inte komma som någon överraskning alls. Men de flesta människor vet inte om det här. Det är ett bedrägeri helt enkelt. Alltså feministerna beter sig självdestruktivt. Är de mentalt retarderade eller vad kan det bero på? Ja, alltså jag vill inte använda de där orden. Jag tror att det handlar om ett gigantiskt bedrägeri som är på en global nivå alltså. Och som ju då använder alla de här ingredienserna för hur man bygger upp så att säga en sekt och ett sektbeteende. Och man lurar liksom in folk. Jag tror att det är många, eller jag vet att det är många feminister då som
går omkring och uppfattar sig själva som feminister just utifrån att de tror att det handlar om jämställdhet och sådana saker. Det här var ju för 25-30 år sedan som det möjligen handlade om jämställdhet. Idag är det ju det är en politisk rörelse, en ideologi som då är rasistisk. Den handlar om hur man ser människor och deras värde utifrån hudfärg. Och den är då väldigt nära sammanlänkat med islamistisk ideologi. Då. Vilket tycker jag borde göra den omöjlig egentligen att vara så populär. Men det är ju på grund av att folk inte vet och förstår. Är det något mer du vill säga om det här? Ja, men det är väl egentligen det att jag tror att vi alla måste förstå vilken oerhörd skada som den här ideologin då, feminism, har åsamkat Sverige under många decennier nu. Alltså hur den har kommit in i alla institutioner och skolor och universitet. Hur den, som jag vill nästan säga som ett gift, har liksom påverkat hela vårt samhälle. Och på ett väldigt lömskt sätt också, eftersom den är någonting som den utger sig för att inte vara. Finns det någon svensk partiledare som har gått ut och deklarerat att han eller hon inte är feminist? Ja, det är ju givetvis Jimmy Åkesson, det vet jag. Men sen tror jag faktiskt att det är några, lite oväntat ibland så kommer det lite grann från andra håll. Jag vill minnas att Ebba Busch har sagt det. Jag kan ha fel, så att jag vill, men det finns några där som liksom har tvekat på det här lite grann. Å andra sidan har vi ju sett det här makalöst idiotiska med alla de här partiledarna, utom Jimmy Åkesson, och står och viftar med Pride- flaggan. Och om man inte vet om att Pride och Pride-flaggan är en markör och en symbol för en vänsterextremistisk ideologi, så borde man ju inte vara partiledare. Så vi har ju sådana exempel också på den här, alltså den politiska, vad ska man säga, inkompetensen i Sverige som är bortom alla gränser. Som sagt, om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta med opinionsbildningen och du stödjer kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättetack till de snälla människor som stödjer min kanal. Ha det gott! Vi ses i rutan! Kampen går vidare! Nu fan räcker det!